Tjena gubbar! Tjena! Alltså ska man inte skratta, alltså kolla på dig. Hej då. Gubbar, bra platser eller? Bra platser, bra platser. Tjena grabbar. Vamos.
dags igen. Coming through. Gubbar, det var lite bättre. Det var lite bättre. Tjena. Tjena. Mycket bra. Ett val till. Okej. Waiting for his. Yeah.
Där borta. Ja, det gör du. Forza Milan. Nu kör vi, gubbar. Oh my god. Video. Forza Juve. Får du in mig? Får du in mig? Sitter du långt bort då, eller? Vad har du att säga om resan? Harry? We're not going home. Back. Yeah, man. Back. Vad har du nu att säga då till kameran? I'm not home. Oj, jäklar. Har han inte ens låst bilen? Det är jävla konung. Ja, det är ju. Det är fan sjukt.